och välkomna till Snack med Linnea. Idag är jag hemma hos Torsten Andersson. Jag frågade precis Torsten om han saknade sitt ex någonting. Och nu är han inne i ett skafferi. Torsten, vill du komma ut? Jag köpte en underlat. Jag var inne i djurbutiken innan och så sa killarna vill ha en underlat. Och sa jag, ja gärna. Så satt jag in i det här skafferiet så den kan flyga fritt. Ascoolt.